det är många tuffa killar där. Här i publiken. Det är den hårdaste mannen, han står längst här fram. Han har jacka på sig och bara röjer hela tiden. Bara så och så. Det är linne och tatueringar, ni kan gå och lägga er. Men en gång. Jag bara gått och lasrar bort dem imorgon. Jag har inte en chans mot den här gubben. Jag hatar den bäst! Vem är det som ropar Norrköping? Jag vet inte. Jag tror era föräldrar pratade, men det är inte att äta sådana här piller. Det är lugnt, killar. Jag är inte helt hundra, men jag tror det var 2003 så spelade vi Popstad här i den här. Jag höll på att säga vackra byggnader, men jag menar anrika byggnader. Men ikväll, vi spelar Popstad. Start redan 2003. Så när vi nu gör en poplåt, kan ni tänka på vad vi planerar redan 2003? Det här var det här. Låten heter Liberation. Det är någon som förstår, det är trevligt. Hey!